de Göte. Ja, tjenare, tjenare. Ja, ja, på måndag. Mm. Ja, visst, visst. Det går bra. Ja, vi säger så. Ja, hej då. Hej. Ah, det är nya Nokia. GOF 358. Mobilchip under nageln. Svindyrt. Mm. Ja, det hör jag. Men tjena du. Ja, nej, det är ingen fara. Nej, vänta, vi sa 21 000 plus moms. Ja, just det. Nej, det går bra. Okej. Okay. Ja, hej, hej. Eriksson, BTH 55. Högtalarchip i örat. Mikrofonlur i näsan. Äckligt dyrt. Nej, men vad fan? Vad var det där? Jag fick ett fax.